Hej! Fastan närmar sig och det märks ju inte minst på alla semlor som vi äter just nu. Men jag har funderat lite på det här med fastan. Vad är egentligen grejen? Och vad är det jag kan göra för någonting? Och varför ska jag fasta? Jag hade tänkt träffa Rickard och fråga lite frågor och hoppas få svar på det. Jag hoppas att han har beställt kaffe och semla. Så mycket. Ja. Nej, tack. Tack så mycket. Tack. Hej Rickard. Hej. Beställt lite kaffe och semlor för oss. Åh, vad gott. Ja, det ser jättegott. Ja. Du Rickard. Fastan närmar ju sig. Men vad är egentligen grejen med fastan? Men fastan var en stor sak när Sverige var ett kristet enhetssamhälle. Då stannade liksom allting av. Man avstod från saker. Man fastade framförallt från mat under 40 dagar. Som en förberedelse för den stora kristna högtiden, påsken. Mm. Så innan det så åt man semlor, fastlagstiden, fettisdagen. Och festade på sånt som man sen inte ville äta under de här 40 dagarna. Inte söndagarna, för då fick man festa igen. Okay. Och sen, målet var liksom festa, fasta och festa igen när det blev påsk. Okej, så det handlar mycket om mat då. Mm. Det tänker jag är någonting som är... har blivit populärt nu. Att man fastar som någon form av diet. För att kroppen ska må bra. Sen kan man ju diskutera om det faktiskt är snällt mot kroppen att låta bli att äta mat. Men vad är liksom, vad är syftet med den kristna fastan? Mm. Men jag tänker att vi håller på att återupptäcka fastan. Och då kanske inte riktigt med den starka betoningen på att avstå från mat, utan mer på att förbereda oss för påsken och längta till påsken. Mm. Och då kan man avstå från viss mat, men det handlar lika mycket om att liksom skapa rum. Genom att avstå saker så uppstår utrymmen i livet. Mm. Och i det utrymmet så kan man fylla på med saker som hjälper en att längta, som hjälper en att sikta på påsken, som hjälper en att prioritera goda delar i livet istället. Mm. Så man skulle kunna säga att utmaningen för mig är att hitta de här, att liksom tänka igenom och hitta vad det är jag ska avstå ifrån, men också vad jag vill lägga till. Ja, precis lika viktigt som att fundera på vad jag kan avstå ifrån är vad fyller jag utrymmet med. Mm. Så om jag avstår från viss typ av mat eller vissa måltider eller viss konsumtion eller till exempel sociala medier eller tv-serietittande eller någonting. Så all den tid och ork och alla de resurserna som uppstår i tomrummet efter det behöver man fylla med någonting som är gott, som hjälper en att söka Gud och som hjälper en att liksom bli en bättre medmänniska, en bättre Jesus efterföljare. Mm. Ja, men nu har jag fått jättemycket förslag på grejer som jag skulle kunna göra. Ja, jag tänker framförallt någonting som jag kanske... Det får man kanske inte mig direkt att må dåligt, men någonting som jag lägger väldigt mycket tid på som jag skulle vilja använda till annat, det är nog att scrolla på mobilen. Det är nog en sån här stor, ja, äter mycket tid. Man kan växla ut tv-serier mot tid med vänner, man kan växla ut pengarna man sparar på lunchen till att bekämpa fattigdom genom något projekt. Man kan... tiden som man sparar in på en sak kan man göra till bön i församlingen eller med vänner eller göra bönepromenader eller någonting. Så man liksom byter. Jag måste ju säga tack för den här fikan. Jag har både fått jättegod semla och så himla bra svar på mina frågor. Ja, men det här var jättekul. Ja, det får vi göra om någon gång. Det får vi göra. Ja, men nu måste jag gå hemåt. Gör det. Men vi ses. Vi ses. Ja. Hej då. Hej då. Men här är ju en semla kvar. Vill du ha?